inte vet vad Heja Sverige är, så är det här nämligen några av de atleterna som åkte över till USA och var med i Special Olympics. Eller hur? Ja. Och vi har lite guldmedaljörer, vi har lite silvermedaljörer och allting. Kan ni inte berätta vad ni håller på med för sport? Jag håller på fotboll. Jag vann skytteligan i USA. Ja. Hur många mål gjorde du? 6 mål. 6 mål. Bättre än Zlatan. Oj, oj, oj. Eller hur? Och Ricky, vad du? Jag håller på med judo. Jag vann guld i judo i Los Angeles. Och när var detta då? Det var i juli. I juli? Ja. Så det var ganska nyligen? Ja, det var det. Och vad kände du då då? Jag kände mig jättestolt. Jättestolt över mig själv. Ja, kul. Ja, ja, guld är ju verkligen... Ja. Det är väldigt bra. Väldigt ja. Bra. Och jag lirar handboll. Du spelar handboll. Och jag vet inte hur många mål jag gjorde. Jag stängde in ganska många, vet jag. Jesper, han är handbollsspelare också. Du spelar också handboll, eller hur? Våran glädjespridare. Ja. Hur viktig han... är Jesper har i laget? Är han en kugge i laget? Kung. Ja. Och vad håller du på för sport? Jag spelar fotboll. Och en målvakt. Du är målvakt. Och ni tog ju också medalj. Ja, silver. Ni tog silver. Så vi har silver, guld, silver och guld. Alltså det vi förstår att vi har ett gäng proffs här. Det här är ju hjältar, det var helt rätt. Svenska hjältar ju. 20 guldmedaljer, 12 silver, 14 brons. Ja, det är 48 stycken i truppen. Helt otroligt. Vad var det som var det bästa med att vara i... Vad var det som var det bästa att vara med i Special Olympics i USA? I mening var det var kul faktiskt, i meningen. Ja. Det var mycket folk där. Fick ni träffa presidenten? Nej, det fick vi inte. Man skickade en hälsning, gjorde han inte det? Jo, hälsning, ja. Men Michelle Obama var där och hälsade. Ja, det var hon. En faktiskt. Jag träffar bättre. Jag träffar många kändisar där, ja. Gjorde du det? Vilka träffar du? Jag träffar Manasana. Ja, vad träffar ni inte Maria Montesami också? Maria Montesami. Ja, vad händer med jag förlåt? Vad har hon du menar? Ja. Var hon trevlig? Ja, hon är jättetrevlig. Det är svensk Hollywoodfru. Men det går på en annan kanal, så det ska vi inte prata för mycket om. Har ni haft trevligt ikväll? Ja. Ja, och ska ni komma tillbaka till Globen? Ska ni se finalen? Ja, lätt. Det ska ni. Ja. Tack så hemskt mycket att ni ville komma hit. Ja. Och lycka till. Ja. Och ni... Precis. Får jag säga en sak? Ja, du är klart att få säga en sak. Det kommer vara en till Special Olympics nere i Göteborg. 3-5 juni i sommar. Nästa år? Ja, nästa. Göteborg? Göteborg, ja. Då måste man ju gå och kolla på det. Det är fotboll, handboll, judo, friidrott och sen är det skidor. Och alla ni ska vara med? Ja, alla ska vara med. Be there! Då ska jag ge ett löfte och lova att jag ska dit och kolla. Ja. För att jag tycker ni är så himla duktiga. Ja. Ska vi tumma på det? Jag trodde att vi tummar. Trodde Sverige ska förlora mot danskarna. Vi tummar och vi tummar. Så. Skulle Sverige förlora mot danskarna hade vi bättre nog. Det hade ju varit, men nu ska vi spela även. Ja. Tack så hemskt mycket att ni kom hit och ha en fortsatt trevlig kväll. Ja. Vilket gäng och så mycket medaljer. Jag tror inte ens jag har tagit en medalj i mitt liv.